Nu börjar vi faktiskt närma oss slutet i tävlingen och det blir en riktig sommarlåt, nämligen Summer of 69. Den skrevs och framfördes på 80-talet av Bryan Adams. Men idag så blir det tyvärr ingen Bryan Adams, utan vi får något ännu bättre. Idag får vi höra Johanna Grönlund, 13 år, och Linn Norman, 12 år, sjunger den. Tjejerna lyssnar på all slags musik och de uppträder ofta tillsammans. En stor applåd! Brasklapp här från mixerbordet att Linn och Johanna håller på att spränga volymgränserna där. Så de har otroligt kraftfulla och personliga röster de här tjejerna och sjunger rakt från hjärtat. Det tycker jag är fantastiskt roligt som sångpedagog både att se och höra. Ett roligt låtval och sen vet jag att de har så fantastiskt roligt ihop, för när vi hade sånglektion så skrattade de nästan så de inte kunde sjunga. Tack så mycket. Charlotte Lindmark.
jag tycker att Johanna och Linn är ett helt underbart par att titta på. De är coola, de har självförtroende och så har de ju publikkontakt. Och som Fredrika säger, de verkar ha väldigt roligt dessutom. Så det är en fröjd att se och höra de här två, tycker jag. Tack så mycket. En riktigt stor applåd! Nu är det dags för oss.